Hej, jag heter Martin Persson och jag är barn- och utbildningschef i HÖR. I HÖR konstaterade vi för några år sedan att många elever inte var delaktiga i sitt lärande, varken didaktiskt, socialt eller inte heller organisatoriskt. Vi hade resursskolor där elever som hade stora svårigheter hamnade, och vi hade andra organisatoriska lösningar som gjorde att inte eleverna var delaktiga i skolans lärandemiljö. Det håller vi på att ändra nu. Vi är nu med i FoU-programmet kring inkludering, där vi jobbar tillsammans med 12 andra kommuner i Sverige för att förbättra den totala lärmiljön för samtliga elever. Arbetet pågår och utvecklas väl. Vi har också forskare som tittar på vårt arbete. Och forskarna tittar inte på vad som inte fungerar, utan de tittar på vad som fungerar. Och så försöker vi lyfta de goda exemplen och sprida dem mellan kommuner och inom kommuner.